De ska ut på en liten mini-golfutflykt. Och jag ska visa er ett ställe där ni kan rosta av svingen lite grann tills ni kanske ska åka utomlands eller innan säsongen sätter igång. Jag har testat vintergolf i Arvidsjaur, men idag ska jag prova att spela en vanlig golfbana som är öppet mitt i vintern. I Sydsverige finns det ju en och annan bana som är öppet hela året. Men vi som bor längre norrut kan också vinterträna utomhus. Bråvålsta Geko håller sin niohålsbana öppen i alla väder. Ja, det är rätt frostigt i luften här. Men jag har sett att bollen studsar rätt långt här. Så 80 meter har vi här till första hålet. Och du behöver nog bara ha en liten chip fram för den studsar på rätt bra. Banan har 5 par 3 hål och 4 par 4. Så den är ganska kort. Men du får se upp med längden på slagen. För när det är så här fruset så kan bollarna hoppa hur som helst. Ni har banan öppet året runt alltså. Ni stänger aldrig den vare sig det är dåligt eller fint väder. Nej, utan det är alltid öppet här alltså. Oavsett om det är minus 20 eller var där. Och har ni några tävlingar då? Ja, vi har en vintertour nu som går för 11 säsongen. 17 deltävlingar över hela vintern. Och det är många som spelar? Ja, mellan en sån där 25 till 40 personer. 500 över en säsong. Mats, får man ta bort de här snövallarna som är innan hål här? Ja, lite får du putsa så att säga. Jag får ta bort lite? Ja. Ja, det fick en liten snöbollseffekt på den ändå. Man var snabb i början och sen ja, avslutade. Sen Okej. Nej, det här går inte. Det här går inte. Jag gör så här. Att jag kliver ner på knä. Sådär. Nu blir jag avancerad. Wow! Tjusigt! Vintergolfreglerna är få. Du får rengöra bollen, pegga upp på fairway och alla puttar inom 90 cm är givna. Tackar! Det här var riktigt kul att prova på med lite studs på grinen och allt möjligt. Du lär lite tur faktiskt. Bråbålsta är väl inte Sveriges största turistmål direkt, men jag har en annan golfattraktion jag ska visa er. En bit inåt Stockholm ligger träningsanläggningen Järfälla Golfhall, som är en av de största i världen. Hit kan man dra sig tillbaka om snöyran har tagit över där ute. Ett ypperligt tillfälle att ändra på ditt grepp är ju faktiskt nu när du kan träna inomhus. Jag själv håller på att ändra på mitt grepp här till lite starkare. Så att det blir perfekt när min säsong sätter igång om 4-5 dagar. Förutom ranchen i två plan finns här en simulator, en stor shop och den här gigantiska puttinggrinen. Och så här års för oss golfare är nog hemma bra men borta bäst. Men man måste göra någonting för att hålla svingen igång.